Robert. Yes. Ditt uppdrag är att leverera denna kista till dina vänner på utposten. Åh, herregud. Då finns det en utpost kvar. Det gör det. Det gör det helt klart. Så då lever de kvar där fortfarande. Så sjukt. Jag är ledsen mot dem som sitter där vid utposten, men jag vill inte ha in fler just nu. Det är inte första gången det kommer in nytt folk igen, när vi tror att nu är det väl klart, nu är det bara vi kvar. Och det känns inte som att det är så man ska kunna komma in i en finalvecka. Det är bara, nej. Alltså, stämningen efter brevet, den tvärdog. Jag tycker det är hysteriskt roligt att folk kastar in handduken liksom mentalt. Folk är duktiga tävlingar, men om folk kastar in mentalt och blir de sämre tävlingar, då kanske också har en chans. Men det var